Här sitter jag tillsammans med Oskar, vår ekonomisk-politiska talesperson. Oskar, du har ju sagt att ni ska rösta på Moderaterna och KDs budget. Men Sverigedemokraterna har ju lagt en egen budget. Hur fungerar det? Skulle du kunna förklara det igen kring voteringsprocessen? Absolut. Först kommer då den här övergångsregeringen med då sin så kallade övergångsbudget. Och den är ju då ganska så att säga avskalad från politiska reformförslag. Det är egentligen bara för förlängning av föregående års budget som vi inte är helt tillfreds med. Sen har då egentligen alla oppositionspartier, både vi, Centern, Liberalerna och Moderaterna och Kristdemokraterna lagt motförslag då på den här. Moderaterna och Kristdemokraterna har då pratat ihop sig i en gemensam så kallad reservation. Och då kommer det bli så att vi kommer ju i voteringen så driver vi vår egen budget och röstar för den. Och faller den, då kommer då i sista steget i voteringen så kommer det stå mellan Moderaternas M- och KD-budgeten och då övergångsregeringens övergångsbudget. Och då är det vi har att ta ställning till. Men i första hand så röstar vi såklart på vårt eget budgetalternativ som jag jobbat med under veckor och månader. Tack för det, Oskar. Men hur kommer det sig att ni ändå röstar på Moderaterna och KDs budget? Vad är er argument för det? Ja, men det finns en hel del så här. Den är bättre på för oss centrala områden. Vi har ju detaljstuderat det här såklart och jämfört och analyserat. Och vi kan konstatera att med den MKD-budgeten då får vi mer resurser till rättsväsendet, till polisen och hela rättsväsendet i övrigt. Vi får mer resurser till Försvarsmakten som är i stort behov av det. Vi får mer resurser till sjukvården. Vi får mer resurser till kommunerna för att stärka den kommunala välfärden. Vi får lite mindre resurser, alltså besparingar inom områdena för migration. Inte så mycket som vi själva har drivit, som vi hade önskat, men ändå i rätt riktning. De gör också besparingar på stora delar av arbetsmarknadspolitiken som har varit väldigt, väldigt ineffektiv, väldigt, väldigt dyr. Det är samma riktning som oss och de har gått ganska mycket i vår riktning. Sen fanns det vissa saker som oroade oss där också. Vi såg att både Moderaterna och Kristdemokraterna har en tendens att vilja skära ner kraftigt på arbetslöshetsförsäkringen. Det har de då tagit bort helt och hållet. Kanske för att blicka oss, det vet inte jag, för vi har inte haft några regelrätta förhandlingar eller så. Men sådana saker som har varit lite oroväckande för oss och svårt att, så att säga, som inte tilltalar oss och svårt för oss att stödja, det har de då alltså tagit bort. Och summa summarum är ju då att det är väldigt enkelt för oss att stödja dem. Det är en budget som på det stora hela tilltalar oss betydligt mer än övergångsbudgeten. Så det blir mer resurser till polis, rättsväsende, mer resurser till försvar, mer resurser till sjukvården och lite besparingar på sådana saker som vi ser som ineffektiva och bara dyra helt enkelt. Så det var ganska lätt beslut och vi hade ju frågan uppe i partiets verkställande utskott och tog beslut där och det var total enighet. Ja, men gott att höra, det låter bra. Men, och nu på fredag så är det ju votering om statsminister och troligen så, mycket troligen så verkar det ju som att Stefan Löfven kommer att förlora. Tror du att beslutet om budgeten har någon påverkan på den processen? Först känner väl jag i och för sig inte att det går att lita på Centerpartiet överhuvudtaget. Men som landet ligger nu så kommer han förlora, det är helt korrekt. Och svaret på din fråga är ja, jag tror det. Därför att nu ser vi ju klart och tydligt vilken sorts ekonomisk politik det finns stöd för i kammaren. Och den ekonomiska politiken är ju ändå på något sätt en förutsättning för att man ska kunna då bli en regering och vara en effektiv regering. Och har man inte stöd i den ekonomiska politiken så är det i princip omöjligt att överhuvudtaget vara en regering och styra riket. Nu fick vi ju en sån kort, eller ja, samma sak under förra mandatperioden i första året när vi då röstade på alliansens gemensamma budgetmotion. Och då hotade ju Löfven med nyval och sen så rann det ut i den här decemberöverenskommelsen. Men jag tror inte att allianspartierna är speciellt intresserade av en upprepning av den, därför att det var inte så särskilt populärt hos väljarna att inte driva sin egen politik. Så läget är lite annorlunda så att säga. Men det är liksom en förutsättning att man har med sig den ekonomiska politiken när man ska bilda och sen fungera som regering. Och då ser vi ju nu i kammaren vilken ekonomisk politik det finns ett stöd för. Och det är klart att det har bäring bör få bäring på hela statsministerfrågan och regeringsbildningen.
och den processen där. Och det tror jag väl talmannen kanske har klurat ut själv. Ja, men tack så mycket för det, Oskar. Tack, tack. Tack.